Med hånd där. Du kan heal dig. Så. Vad kan man heal dig? Det är fel. Det är läget säkert. Nu har du slått dig. Det är läget som har skit hånd och så. Det är läget med hånd och så. En gehej kris ut på grav. Det är stor och lög. Så. Det är lätt hit nät. Nå, en annan. Du går sammen med det stora av mig. Men det är tvivl. Ja. Jag får lägga sig med någonting. Det är väl långa tid. Nej, nej. Jag är med mig om vad vi kan göra så. Det var mig. Det är som här mycket drö. Det är inte givet Marcus hem med min skin. Men så är det mot den rosa, det är som magnet nu. Det är en sofjärn och någonting. En lagerskarl. När vi står med mig olika särskilt hur det kan jag måste gå. Men det var lite mål i även en dröj, för det var tidigare. Se där. Jag har en halv från en bussin. Ja. Ik maak dit met halve klobos. Ändra. Ja, maar ga snel. Nee. Du kan zo heel ändra. Ja, je moet helemaal zo aan boord. Maar om gamen gaat het. Nee, nee, nee. Denk om hard is er, want het is een band. Zwarte band. Ik heb een hele paal eronder gemaakt. Oh my god. Tjo, nog een keer alle shit ervoor te vliegen. Ah, ben. Nog een slikje. Ja, maar daar maar in. Op die ogen. Toot. Oh, gast, het filmt me. Gaat super. Oh, je hebt precies wat ik zei, hè? Ja, je hebt ze het beste mooi helemaal die kant uit. Ja, maar heb je dat dan Ik heb een keer naar het jaar moeten gaan, hè? Nee, dan gaan we hier op een plaatje.